Då är det klart för startlopp 1, Värmlandals B-tränarföreningslopp. Klart. Ett. Två. Kör. Utifrån 7 Tula Sana. Galopperar gör 4 Syster Jane. Galopp även för 9 Hera Magic. 7 Tula Sana till ledningen via 3/5 Oli Cherano. Där invändigt finns ett WLL. En bit ner i andra 2. Livy Favorite 3 Diesel Rand. En tät, den har 7 Tula Sana. Några längder till utvändiga 5 Oli Cherano. När vi alldeles strax kommer upp till 500 meters passeringen med 7 Tula Sana i täten, så har vi travat 500 meter i traktera kring en 19. Ett WLL finns i rygg på ledaren. Tredje inner för 8 Chris Sensation. Utvändigt som andra häst 2 Livy Favorite. Tredje ytter för 3 Diesel Ram. Har i sin rygg 11 Phantom Photo. Vi alldeles strax kommer upp till 1000 meters passeringen 7 Tula Sana, 5 Oli Cherano. Vi har travat 1000 meter på en 18. Ner som 2 i andra spår då, 3 Diesel Rand. Bit ner i fältet, fjärde inner, 10 Simba Rus och avslutar 12 Blue Star Player. Några längder ner till 4 Syster Jane. 900 meter till mål för ledande 7 Tula Sana, galopp för 2 Livy Favorite. 7 Tula Sana har 5 Oli Cherano på utsidan. Vi har invändigt ett WLL. Där i andra 3 Diesel Rand. 700 meter till mål med längdens ledning för 7 Tula Sana. Där utvändigt 5 Oli Cherano. Liten lucka till ett WLL, 3 Diesel Rand. Upp som 5/11 Phantom Photo. In i stallsvängen då med 7 Tula Sana, 5 Oli Cherano utvändigt. Där som tredje 3 Diesel Ran, bit ner i spåren 12 Blue Star Player. De har här 300 meter till mål. 7 Tula Sana, 5 Oli Cherano ut ett spår. 3 Diesel Ran upp som fjärde 12 Blue Star Player. Vi har ekipagen här vid upploppets början invändigt. 7 Tula Sana, 5 Oli Cherano finns på utsidan. Längre ut i banan 3 Diesel Rand, 12 Blue Star Player. 3-4 hästar är beredd här in mot mål. 7 Tula Sana, halva längden till de övriga. 5 Oli Cherano finns i andra och det är hårt i mål.